Tja! Välkomna tillbaka till Robinson Exclusive. Valentino Demine heter jag, återigen. Jag sitter här själv likt jag sa igår. Och reagerar på dagens avsnitt av Robinson. Och det vi sa igår, vi frågade er i kommentarsfältet, vem hejar ni på? Berätta vem ni hejar på efter det här avsnittet också. Jag hoppades ju på igår att Helene skulle vinna en immunitet till innan örådet. Dagens avsnitt är så mycket som avsnitt 44. En trygghet, det är det. När Helene säger att hon känner sig trygg så säger jag inombord bara jippi! För att det betyder att hon har inte... Jippi! Han säger det så jävla roligt. Det kommer bli väldigt trevligt att få avnjuta det här i min ensamhet. Så Martin Larsson har tänkt att avnjuta kaffet själv i sin ensamhet. Han ska inte ens bjuda någon. Okej. Yeah, här sitter jag och har precis förlorat i det där fucking oturshjulet. Vadå lyckohjul? Ingen fick typ någonting. Alltså, what the fuck? Varmkorv med bröd. Fint! Och vad tur! Otur. Superfint nötkött med örtsmör. Den här tävlingen var ju typ så här tortyr. Alltså, jag har ju varit där, jag vet hur hungrig man är. Nu är de här mycket hungrigare. De har ju varit hungrigare längre, men det här var tortyr, det här avsnittet. Det här lyckohjulet var tortyrhjulet, skulle jag kalla det. Jag kan förstå dem att de är lite ledsna, men jag har ju ändå fått mitt kaffe och det är jag ganska nöjd med. Nu börjar jag dofta kaffe på riktigt här. Fan vad gott det här är. Ska han inte bjuda? Fan, ge folk en klunk i alla fall. Någonting, Martin Larsson. Skärp dig för fan. Arne! Gänget, kom och ät nu. Nej. Nej, men det är väl klart, kom igen. Oj. Grabbarna från Norrland bjuder. Vad får de? 4 chipsbitar och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 ostbågar var. Wow, generöst, snällt. Ja. Nej, det är fint. Det är fint av er, boys. Det var ett löv, och... Alltså, jag tackar inte nej, jag är ödmjuk. Alexander och Ello var ju väldigt generösa. Allihopa fick smaka några ostbågar och chips. Och de smakade väldigt bra, för att vara väldigt mjuka. Är det någon som vill ha cola? Nej, det är bra. Lägg av, är det någon som vill ha cola? Nej. Ja, här, kom, ta. Nej, jag driver inte. Den var sjukt god. Vi kom väl fram till att vi skulle dela gruppen. Och jävlar! Folk blir ju naturligtvis glada och man gläds ju själv av det. Så att det känns jättebra. Nej, Ello. Fin är du. Till och med jag älskar dig nu för tiden. Ni som sparade myntet till sista. Vad hade ni förväntat er? Nej, alltså jag tänkte att det faktiskt kunde vara en immunitet, men jag hoppades ju på att maten skulle fortsätta rulla. Därför blir det så konstigt när det ligger immunitet i slutet om man redan står med en runt halsen. Ja, men då har du ju möjligheten att kunna rädda någon här i gänget i finalveckan. Och det betyder också rätt mycket. Så. Uff, börjar bli beef mellan Alex och Helene här, känner ni? Men det finns en poäng hos båda. Båda har en poäng. Super safe. Att hon är redan färdig för finalveckan. Och det är inte bra att hon ger den känslan om att hon känner sig super safe. Hon borde vara lite mer ödmjuk med sin immunitet. I ovetskapen att, eller i vetskapen om att allt kan hända i Robinson. Så det här är farligt. Får jag en möjlighet att kunna liksom spela ut henne på det här rådet så kommer jag att ta den alla dagar i veckan. Jag vill se uttrycket på örådet när den här lyfts fram. Det vill jag också. Hörrni, vi har fått brev. Nice. Hello. Är ni taggade? Yes. Överlevare. I dagens tävling står ännu en immunitet på spel. För att vinna kommer det krävas stort fokus och vilja, Petra. Alltså det blir soppa om Helene vinner här. Det blir soppa, det blir kaos. Här är det liksom den viktigaste tävlingen hittills. Helene! Likea videon nu om du hejar på Helene.
Jag likar videon själv här. Helene är stark i bena. Hon är stark i bena. Hon är klättrare. Hon kan ta det här. Välkomna hit. Tack. Sandra, ja. Litar man på varandra? Det är ju ett spel och det handlar om 500 000 kronor och det är några dagar ifrån finalvecka. Så självklart börjar folk tänka mer på sig själv och rädda sitt skinn. Men man får försöka lita på så många man kan. Jag tycker ändå att vi har varit rätt så ärliga mot varandra hittills. Är man rädd att bli sviken? Det är klart man är rädd att bli sviken. Och du säger rätt så ärlig. Skulle du säga att du är ärlig? Ja, till en viss del. Jag har ju ljugit också, absolut. Men för det mesta har jag varit ärlig. Andreas, vad säger du? Alla här är ganska tajta och nära vänner och man får väl spela spelet och försöka vara ärlig mot dem så många som möjligt. Liksom. Och jag tror dessvärre att jag kommer få Judas-rollen i det här örådet, så det är tufft. Judas-rollen? Helt ärligt så förstår jag inte riktigt vad han menar. Judas vet i alla fall var en riktig dåre som svek Jesus, men jag vet inte vem riktigt han ska svika. Jag förstod helt ärligt talat inte ett ord vad han... Aj, Martin Larsson, jag fattar inte heller. Judas, det är ju för fan Martin Larsson som intervjuade på kaffe. Är ni redo? Ja! Klara! Färdiga! Håll! Smart av Chris och vila den på axeln. Bra Chris. Håra här känner jag direkt. Kommer inte vara mitt ben eller min ljumska eller min balans. Där vi kommer ha fokus! Det känns inte riktigt som att jag har fått foten som jag ska stå på plats riktigt. Och är inte helt säker på hur svårt det här egentligen är. Så att jag spänner blicken i den där urnan och bara fokuserar på mig själv. Jag står superstabilt. Det känns inte jobbigt någonstans i kroppen. Så att när jag väl är uppe och börjar köra så får jag en bra feeling i kroppen att här kan jag stå. Bra Alex! Jag tycker det känns förvånansvärt bra. Jag hittar ganska snabbt en skön fotnedsättning och sen ett bra fokus där jag fokuserar på den nedre delen utav vasen som står framför mig och sen så bara fokuserar jag. Balansen är ju, ja, den är lite halvkämpig. Sandra kämpar. Sandra tappar först alltså. Bra krigat, Ello. Ja, men det är ju katastrof varje gång man åker ut först. Men man blir ju förbannad på sig själv framför allt. Att prestationen inte är nog bra. Det där kan ju vara bra för Ello. Han presterar inte bra på tävlingar, inget större hot och jara jara. Så att ja, intressant. Sandra, där är du ute. Vad helvete. Jag stod helt snett från början. För att fokusera så tänker jag så här. Jag är en samurai i ett risfält. Och jag ska inte blåsa bort. Jag är stadig. Tyvärr, Kristoffer. Där är du ute. Aj. Den där var jobbig. Den tiltade. Jag känner mig otroligt stabil. Så mitt mindset är att jag ska stå tills vi väl ska placera den här sandsäcken. För där tänker jag att där kan det ramla av folk. Alexander, där är du ute. Jag tappar fokuset för bara någon sekund.
superbesviken på mig själv. För jag kände verkligen att här, jag kunde stå här länge till. Ja, den är tuff, Alex. Helene står stabil. Tyvärr, Andreas. Där är det slut för dig. Nu står du mellan Helene, Martin och Bella. Jag försöker tänka på allt som jag har lärt mig genom åren. Det här med att smärta ska man andas igenom och försöka fokusera på annat. Och jag har ju vinsten som målbild och alltså foten som börjar domna bort. Den står ju där den står, och så länge jag står kvar då är det bara att hålla i. Här är lite intressant också som man kan prata om, och det är att vilken fot hade man valt? Ska man stå på vänster fot med liksom sin höger fot, alltså sin bästa fot på plankan? Jag tror att jag hade ställt mig på höger fot med vänster fot för att bibehålla stabilitet och balans och bara styra och låta min vänster dö. Om ni vill ha svar på den frågan, kommentera här nere, så ska jag ställa frågan till Helene och återkoppla till er med det på imorgon. Bella, där är du ute. Åh, jag är en idiot. Alltså det är så här, jag hade vunnit no fucking joke. Men jag tittar på Helene och bara, undrar hur det går för Helene. Tappar krukan. Idiot! Fokus! För i helvete, jag hade det. Och så bara bröt jag det. När Bella tappar sin kruka och jag inser att det bara är jag och Helene kvar, så känner jag att jag har hela gruppens press på mig att jag måste ta hem det här. För att i princip alla där som står bakom mig som åkt ut vill att Helene ska förlora idag. Så att, känn pressen, Martin. Jag ska försöka göra allt för att inte svika dem. Jag har ju stått mot Martin i duell tidigare på ett öråd och han har slagit mig tidigare. Och det sporrade ju mig bara att inte låta honom ta mig en gång till. Wow. Oof, Martins kruka är lite vinglig. Då vill jag att ni lägger på sandsäckarna om 5, 4, 3. Pack. Åh. Och Martin, där är du ute. Fan. Det gör ju ondare när jag ser att det är Helene som vinner tävlingen och att hon vinner sin andra immunitet, så att jag blir faktiskt förbannad på mig själv och väldigt bra besviken. Jobbat Helene. Grattis Helene, du har vunnit. Jag hejar på dig. Jag är extremt tacksam för vinsten, men jag vet också att det sticker lite i ögonen hos mina polare där borta. Samtidigt så förstår jag också att många blir lite bittra. Alla vill ju fram och gärna till en finalvecka, och att jag sitter nu på 2 immuniteter, ja, det är ju bara jobbigt för dem. Tänker jag. Men de hade ju faktiskt chansen att vinna om de ville och hade förmågan att göra det. Så att, där stod vi ju. Alltså, nu kommer det bli kaos. Hoppas, jag ber till Gud att Helene inte är dum nu. Bra då, nu var det jag som stod längst. Så att, jag vet inte mer vad jag kan säga. Grattis Helene. Tack. Du var bäst idag och har därför dubbla immuniteter till veckans öråd. Ja. Välkommen fram. Att Helene har 2 immuniteter är ju verkligen inte bra. Det är som att Jafar har faktiskt snott Aladdins lampa liksom. Och har nu den sista önskan. Hur känns det här? Men det känns bra. Det betyder att jag för en gångs skull faktiskt kan få påverka ett öråd på riktigt. Helene var ju den av alla så vill jag inte att hon skulle få en immunitet till. Och nu har hon 2. Och då känns det ovisst inför rådet. Tack för idag alla. Bra kämpat. Ni kan nu bege er tillbaka till er strand. Tack. Tack för att ha en bra eftermiddag. Ja, jag är fett orolig inför imorgondagen. Nu är det så många faktorer som ska spela min väg. Jag vet inte hur det här rådet kommer sluta. Men min vilda gissning är att någon kommer snacka om kull Helene. Hon kommer typ kanske ge immuniteten, inte till Chris, för att hon sa ju det idag att han var ett hot. Däremot så kan hon kanske ge den till
till Sandra. Nej, att Sandra, för att få mig se Bella. Jag vet inte fan, alltså det finns typ ingen bra att ge immuniteten som kan gynna henne in the long run. Det är typ smartare för henne att säkra sin plats med två immuniteter, inte ge den till någon och tävla sig till finalen. Alltså slå sig igenom hela, precis som Bella sa. Äta upp varenda jävel i finalveckan. Det är vad jag tror. Sen vet vi inte. Hon kanske ryker. Vem vet? Kommentera vad ni tror. Jag är jävligt nyfiken på vad ni tror. Och så kommer vi lyfta det imorgon tillsammans med Alex. Vad ni tror. Och sen får vi se vad som händer. Och det är saker som jag kan inte styra över själv. Så att vi får se helt enkelt. Jag tror att grannen kommer att ta antingen mig eller Sandra idag. Det värsta som kan hända är att hon traskar raka vägen in i finalveckan. För då vinner hon. Hon kommer äta och slita av huvudet på alla där inne. Okej, stort tack för dagens avsnitt. Jävlar vad spännande. Och fan vad kul att Helene har två immuniteter. För det här har rört om i den äckliga Robinson-grytan. Härifrån kan vad som helst hända. Imorgon sitter jag tillsammans med Ulf och Alex. Vilket ska bli jävligt kul, för vi kommer få en liten insikt av Alex som faktiskt var på plats. Där han kan berätta vad fan det är som händer. Och hände bakom kulisserna. Så missa inte att prenumerera på kanalen. Likea videon. Kommer att dela på Instagram imorgon, @valentinodemina, när vi släpper det avsnittet. Så att det här kommer alltså vara morgondagens torsdagsavsnitt. Det kommer vara all jävla spel med inside av Alex. Tack för idag, ta hand om er, sprid kärlek, sluta hata på deltagarna. Det här är ett spel, det här är inte på riktigt. Var glada istället för att alla de här deltagarna har krigat i 37 dagar för att kunna bjuda på en bra jävla show. Sluta hata. Ciao.